Pälsskinn från räv, mård, bäver, mink, bisam och ekorre har alltid varit eftertraktade i de nordiska länderna. Att kunna flå och ta tillvara ett viltskinn på rätt sätt är av största vikt för att skinnen ska kunna utnyttjas på bästa möjliga sätt, främst i olika klädesplagg. Vi ska i den här filmen visa flåning av våra vanligaste pälsdjur samt även visa hur skinnen tanas på bästa sätt. Vi ska också se något på hur skinnen kan tas om hand innan de lämnas till beredning. Vi börjar med rödräven. För att underlätta flåningen bör allt vilt flås så snart som möjligt, helst innan djuret hunnit kallna. Räven ligger nu i inledningsskedet på ett bord och vi börjar med att skära upp bakbenen från trampdynan ner till området mellan anus och svansen. Samma snitt läggs sedan på det andra benet. Flå sen runt bakbenen och lossa skinnet ut till den yttersta tåleden. Tårna klipps sedan av med en avbitartång eller liknande vid den yttersta tåleden. Efter att tassarna är lossade arbetas sedan skinnet av efter hela låret och arbetet med att dra ur svanstången kan börja. Man börjar med att flå av cirka en fjärdedel av svansen och även skinnet över korsryggen. Avsikten med det är att ge utrymme för ett bra grepp runt svanstången. Med ett stadigt grepp är det sedan relativt lätt att dra ur svanstången ur skinnet. Ett av flera hjälpmedel som underlättar utdragningen av svanstången är en vanlig klädnypa. På samma sätt kan man använda en snara på ett rep. En träbit med en skåra, som här, läggs över svanstången och gör även den att arbetet görs enklare och säkrare. Risken är nu liten att svansen dras av. Räven är nu upphängd i bakbenen och pälsen kan nu arbetas ner efter kroppen. Här använder man så långt som möjligt enbart händerna. Endast när kötthinnor i större utsträckning följer med skinnet ska kniven försiktigt användas för att få kötthinnorna att släppa och bli kvar på kroppen. Och man använder rikligt med sågspån för att suga upp fett och blodrester. Oftast dras skinnet av frambenen nästan som på ett fodral. På det sättet underlättas torkningen av frambenen. Skär man ändå upp frambenen, speciellt på äldre djur, så skär man bara upp till armbågsleden. Framtassarnas tår ska nu precis som vid baktassarna klippas av i den främre tåleden. Även den femte tån högst upp på frambenen, sporren, klipps här av. Och så de fyra andra tårna. Vid huvudet skärs öronen loss nära skallen. Snittet läggs där öronbrosket går ihop till en klump. Och samma sak på det andra örat. Så ja. Man fortsätter nu ner mot ögonen. Vid ögonen ska snittet läggas så att ögonlocken finns kvar på skinnet. Var gärna lite extra försiktig första gången.
Vid munnen skärs läpparna loss så att de finns kvar på skinnet. Och avslutningsvis återstår nosen som försiktigt skärs loss. Svansen skärs nu upp ända ut i svansspetsen. För att undvika att man skär av svansen kan en vinklad plåt som här underlätta och styra kniven rätt. Vid skrapningen ska allt fett, kött och bindväv skrapas loss från skinnet. Ett dåligt skrapat skinn med kött och fettrester kvar kan surna snabbt. Skinnet blir då värdelöst. Här har rävskinnet satts på en tana och skrapas direkt på den. Sågspån används rikligt även här för att suga upp fettrester. Här används en sked vid skrapningen. Lika vanligt är att man använder en vanlig kniv där äggen gjorts slö. Den här kniven kan också väl användas vid skrapningen. Andra hjälpmedel att skrapa skinnen på är till exempel en skrapbom där man kan skrapa alla slags skinn. Som verktyg används här ett avstötningsjärn. För att undvika att skada hårrötterna ska inga skrapverktyg vara för vassa. Kanske ändå det vanligaste redskapet att skrapa skinnen på är skrapstocken. Brosket vid öronen tas bort för att öronens hud ska kunna torka. Här skärs en del av brosket bort. Och man fortsätter sen med att man klyver brosket från örats insida, så här, och kränger sedan örat avvikt. Så får det sedan torka. Skrapningen fortsätter så tills hela skinnet är fritt från fett, kött och bindväv. Läpparna klyvs loss från skinnet för att undvika surskador. Även nospartiets brosk skärs ur nospartiet. Om skinnet får skärskador vid flåningen eller har skotthål sys de ihop med en stark tråd. För att få bort fett och blodrester ur skinnet kan pälsen tvättas, antingen som här i ett bad av lövspån eller i gömmet vatten med lite diskmedel i. Rävtanan ska vara ungefär 150 cm lång och ett par centimeter tjock. Bredden är cirka 12 cm och tanan smalnar av i den övre delen. Vid tarningen fixeras skinnet med hjälp av nålar eller tunnare spikar. Rävskinnet sitter nu först avvigvänt på tanan. Skinnet ska vid tarningen inte sträckas för hårt utan lagom. Två spikar är satta i underläppen och sedan spänns skinnet bakom öronen och två spikar fixerar skinnet där. Så här. Vid bokpartiet sträcks buksidan ut och skinnet fixeras vid skuldrorna med en spik ovanför och en nedanför på vardera sidor. Man gör det för att undvika att skinnet krymper och blir smalare vid bokpartiet. För att undvika surskador i tassar och öron strös lite salt där. Längst ner på skinnet fixeras och sträcks det lagomt. Svansen fixeras först med ett antal spikar i den övre delen.
inte för krenolin. Sedan används två stickor eller pappersremsor för att hålla nere håren och underlätta torkningen. Bakbenen skjuter man upp mot kroppen, så här. De fixeras där med flera spikar. Man undviker på så sätt att skinnet sträcks och blir för glest på sidorna. På ett rätt torkat skinn som är rätt sträckt och symmetriskt rakt ser man inte bakbenen som då skyms av svansen. Torkningen sker bäst vid en temperatur av 15-18 grader. När ytan på skinnet känns torrt tas det loss från tanan och vänds. Torkningen tar från cirka 12 timmar upp till ett dygn. Små skinn torkar snabbare än större. Torkningen får inte ske för snabbt då de i sådana fall lätt blir styva och svåra att vända. Efter att rävpälsen nu vänds med pälsen utåt placeras det igen på en tana, nu lämpligen med papper på, och fixeras igen. Målsättningen är att få ett snyggt, rakt och symmetriskt skinn. Arbetena avslutas med att pälsen kammas och blåses igenom och får då en fin och attraktiv lyster. Mården är speciellt för Norrlandsjägaren ett av de mest populära jaktbytena och betingar ofta ett högt värde. Minken finns på många håll i landet i överstora stammar och jagas främst med hjälp av olika typer av fällor. Man flår mink och mård på samma sätt som räv. Metoden kallas bälgflåning. Minken här är ett praktexemplar på 2 kilo. Det underlättar om man som här kan spänna fast djuret vid den första flåningen av benen. Det första snittet läggs från ena trampdynan in till mellan anus och svansroten. Man får vara försiktig. Och så här. Man bör vara noggrann med att inte sticka hål på de stinkkörtlar minken har på var sida om anus. Arbetet med att klippa av tårna vid den yttersta tåleden går till på samma sätt som för räv. Med händerna flår man sedan av låren och området kring svansen. Svansen dras ut med ett stadigt grepp om svanstången. Här på en mål. Man får efter med handen, annars kan man rycka av. Där. Man drar nu med händerna ner skinnet efter minkkroppen. Sågspån används rikligt. Det är händerna som används mest. Kniven används bara undantagsvis. Precis som med räven dras nu skinnet av frambenen. Här används en skalpell vid flåningen. Det går naturligtvis också bra med en skarp kniv. Frambenens tår klipps sen av i den främre tåleden, som tidigare.
Plåningen över huvudet blir nästa fas i arbetet. Öronen skärs loss nära skallen, precis som för räven. Samma sak med ögonlocken. Och sist läppar och nos. Skrapningen kan ske på en tana som här, men som tidigare nämnts även på en skrapstock eller skrapbom. Och rikligt med sågspån på under all skrapning. Spånen suger upp allt flytande fett och blod som annars lätt sölar ner skinnet. Läpparnas insida klipps här bort från minkskinnet. Man undviker då risken för surskador. Alla tanor bör kläs med tidningspapper innan skinnen sätts på tanorna. Skinnen kommer då att torka lättare och pappret absorberar eventuellt fett och blod i pälsen. Efter torkningen lossar sedan skinnet lättare från en tana försedd med tidningspapper. Skinnet fixeras på tanan och sträcks lagom hårt på fram- och baksidan. Vid svansen fästs tidningspapper för att underlätta torkningen. Storleken på tanorna varierar naturligtvis mellan olika vilt. Minktanan finns i två storlekar, en större för hannar med en längd omkring 120 cm och en kortare på cirka 100 cm för honor. Den större tanan är också oftast lämplig för mård. Grävling och björn bredflås. Man börjar med att lägga ett snitt från hakan och vidare ner längs buken och ut under svansen. Flåsnitten längs framben och bakben läggs längs benens insida in till det snitt som gjorts längs buken. Tassarna skärs sedan runt och lämnas ofta kvar på kroppen. Flåningen fortsätter sedan med att man flår runt djuret. Antingen kan man som här låta djuret ligga på en bänk, eller så hänga upp det i bakbenen. Arbetet med öron, ögon och läppar är detsamma som på räv, mård och mink. På hösten har grävlingen ett tjockt fettlager kring kroppen. Det gäller att så långt som möjligt undvika att få med fettet på skinnet. Skrapningen blir annars mycket svår. Och så andra sidan och halva flåningen är kvar. Efter flåningen spikas skinnet upp på en vägg eller skiva och skrapas och torkas. Torkning sker bäst i svag rumstemperatur. Grävlingens skinn har inget större ekonomiskt värde. Det kan dock bli en fin prydnad som till exempel den här mattan bestående av 14 grävlingsskinn. Ekorren var tidigare ett mycket värdefullt vilt för pälsjägaren. Idag har den litet eller inget värde.
Man börjar flåningen med att skära upp vid läpparna och flå av huvudet. Flåningen skiljer sig från annat vilt genom att man här flår från huvudet och neråt. Ekorren hängs sedan lämpligast upp och skinnet krängs av. Arbetet är lite extra petigt med ett så litet vilt. På ekorren spars normalt inte tassarna på skinnet, utan man skär runt eller drar av skinnet där. Svansen dras sedan ur det avigvända skinnet. Till skillnad från de flesta andra skinn behöver ekorrskinnen inte vändas. Ekorrskinnet ger sin slutliga form inför torkningen genom att man blåser genom skinnet. Ungefär som att blåsa upp en ballong. Skinnet spänns då ut. Ekorrskinnen behöver normalt sett inte skrapas. Bisamen är en relativt ny viltart i Sverige och jagas främst i Norr- och Västerbotten. Bisam bälgflås lite annorlunda än räv. Man börjar med att skära runt svansen. Flåsnitten läggs sedan längs bakbenens insida där skinnet växlar från mörkt till ljusbrunt. Vid tassarna skär man runt eller drar av dem från skinnet. Bisamen hängs sedan upp och med händerna arbetar man av skinnet från kroppen. Vid frambenen skär man inte upp utan man kränger helt enkelt ut benen. Till sist flår man av huvudet på samma sätt som för annat pälsvilt. Efter skrapningen tanas skinnet ofta på en enkel ståltrådsram och skinnet är alltid avigvänt tanat för bisam. Bävern har de senaste åren ökat kraftigt och finns nu i goda stammar över stora delar av Sverige. Bävern flås enligt en metod man kallar rundflåning. Framfötter och bakfötter skärs eller huggs av från kroppen. Ett snitt läggs sedan längs buken och fram till hakan på bävern. Vid kloaköppningen läggs snittet runt denna. Man flår sedan med kniven runt kroppen. Bävern är en av de mest svårflådda viltarterna. Man bör som med allt vilt försöka flå så snabbt som möjligt efter skottet, då djuret fortfarande är varmt. Man flår så nära lädret som möjligt för att på så sätt underlätta skrapningen. Det finns ett tunt köttsjok närmast skinnet som ofta följer med skinnet vid flåningen. Undvik det och försök att få det kvar på kroppen. Man skär sedan runt vid svansen och lämnar den kvar på kroppen. Och sist återstår arbetena med ögon, öron och läppar som flås på samma sätt som visats tidigare för bland annat räv.
Bäversvansen kan även den utnyttjas. Svansen flås och kan, om man inte själv uppskattar den i hushållet, ges till hunden eller användas som bete i en mårdfälla. För att få bort fläckar av fett och blod kan pälsen efter flåningen tvättas i ljummet vatten med lite diskmedel i. Bäverskinnet spikas upp för torkning på en bräda eller vägg. Skinnet spikas tätt kring kanterna. Man kan också använda en häftpistol. Bäverns skinn ska inte sträckas för hårt utan lagomt så att slutresultatet blir ett till formen ovalt skinn. Man anser nu för tiden att den mer ovala formen ger pälsen en bättre kvalitet än om skinnet spikas och torkas helt runt, som tidigare lärts ut. Det här skinnet är lagom sträckt och ger pälsen en fin kvalitet i slutändan. Skrapningen av bäverskinn är relativt svårt. För att undvika framtida surskador och för att underlätta beredningen är det av största vikt att den görs noggrant. Istället för att skrapa, tana och torka ett skinn kan jägaren innan skinnet skickas till beredning vika ihop och frysa ner det i en plastpåse. När det sen skickas till beredning så kontrollera att postgången sker snabbt. Ett lämpligare sätt är att salta ner skinnet innan det skickas till beredning. Och det är speciellt lämpligt på tjockare skinn som bäver, grävling och björn. Ett tjockt saltlager suger upp blodrester och vatten, vilket gör att risken för att skinnet ska surna är liten. Efter något dygn borstas det första saltlagret bort och ett nytt läggs på. Och så får det ligga några dagar innan det skickas till beredning i ett väl tillslutet paket. Eller att jägaren nu fryser ner skinnet för en framtida behandling. Väl tillvaratagna och beredda pälsar är ofta en njutning för ögat. Pälsar är vackra och praktiska som klädesplagg och har så alltid varit i människans historia. För människan som jägare är det ett krav att ta tillvara och utnyttja skinnen på bästa möjliga sätt. Precis som fångsten av pälsvilt har uråldriga traditioner, så är även tillvaratagandet av skinnen ett av människans äldsta hantverk. Till exempel en skrapbom där man kan skrapa alla slags skinn. Som verktyg används här ett avstötningsjärn. För att undvika att skada hårrötterna ska inga skrapverktyg vara för vassa. Kanske ändå det vanligaste redskapet att skrapa skinnen på är skrapstocken. Brosket vid öronen tas bort för att öronens hud ska kunna torka. Här skärs en del av brosket bort. Och man fortsätter sen med att man klyver brosket från örats insida, så här, och kränger sedan örat avvikt. Så får det sedan torka. Skrapningen fortsätter så tills hela skinnet är fritt från fett, kött och bindväv. Läpparna klyvs loss från skinnet för att undvika surskador. Även nospartiets brosk skärs ur nospartiet. Om skinnet får skärskador vid flåningen eller har skotthål sys de ihop med en stark tråd. För att få bort fett och blodrester ur skinnet kan pälsen tvättas, antingen som här i ett bad av lövspån eller i ljummet vatten med lite diskmedel i. Rävtanan ska vara ungefär 150 cm lång och ett par centimeter tjock. Bredden är cirka 12 cm och tanan smalnar av i den övre delen.
Vid tarningen fixeras skinnet med hjälp av nålar eller tunnare spikar. Rävskinnet sitter nu först avigvänt på tanan. Skinnet ska vid tarningen inte sträckas för hårt utan lagom. Två spikar är satta i underläppen och sedan spänns skinnet bakom öronen och två spikar fixerar skinnet där. Så här. Vid bokpartiet sträcks buksidan extra försiktig första gången. Vid munnen skärs läpparna loss så att de finns kvar på skinnet. Och avslutningsvis återstår nosen som försiktigt skärs loss. Svansen skärs nu upp ända ut i svansspetsen. För att undvika att man skär av svansen kan en vinklad plåt som här underlätta och styra kniven rätt. Vid skrapningen ska allt fett, kött och bindväv skrapas loss från skinnet. Ett dåligt skrapat skinn med kött och fettrester kvar kan surna snabbt. Skinnet blir då värdelöst. Här har rävskinnet satts på en tana och skrapas direkt på den. Sågspån används rikligt även här för att suga upp fettrester. Här används en sked vid skrapningen. Lika vanligt är att man använder en vanlig kniv där äggen gjorts slö. Den här kniven kan också väl användas vid skrapningen. Andra hjälpmedel att skrapa skinnen på är pälsskinn från räv, mård, bäver, mink, bisam och ekorre har alltid varit eftertraktade i de nordiska länderna. Att kunna flå och ta tillvara ett viltskinn på rätt sätt är av största vikt för att skinnen ska kunna utnyttjas på bästa möjliga sätt, främst i olika klädesplagg. Vi ska i den här filmen visa flåning av våra vanligaste pälsdjur samt även visa hur skinnen tanas på bästa sätt. Vi ska också se något på hur skinnen kan tas om hand innan de lämnas till beredning. Vi börjar med rödräven. För att underlätta flåningen bör allt vilt flå så snart som möjligt, helst innan djuret hunnit kallna. Räven ligger nu i inledningsskedet på ett bord och vi börjar med att skära upp bakbenen från trampdynan ner till området mellan anus och svansen. Samma snitt läggs sedan på det andra benet. Flå sedan runt bakbenen och lossa skinnet ut till den yttersta tåleden. Tårna klipps sedan av med en avbitartång eller liknande vid den yttersta tåleden. Efter att tassarna är lossade arbetas sedan skinnet av efter hela låret och arbetet med att dra ur svanstången kan börja. Man börjar med att flå av cirka en fjärdedel av svansen och även skinnet över korsryggen. Avsikten med det är att ge utrymme för ett bra grepp runt svanstången. Med ett stadigt grepp är det sedan relativt lätt att dra ur svanstången ur skinnet.
Ett av flera hjälpmedel som underlättar utdragningen av svanstången är en vanlig klädnypa. På samma sätt kan man använda en snara på ett rep. En träbit med en skåra, som här, läggs över svanstången och gör även den att arbetet görs enklare och säkrare. Risken är nu liten att svansen dras av. Räven är nu upphängd i bakbenen och pälsen kan nu arbetas ner efter kroppen. Här använder man så långt som möjligt enbart händerna. Endast när kötthinnor i större utsträckning följer med skinnet ska kniven försiktigt användas för att få kötthinnorna att släppa och bli kvar på kroppen. Och man använder rikligt med sågspån för att suga upp fett och blodrester. Oftast dras skinnet av frambenen nästan som på ett fodral. På det sättet underlättas torkningen av frambenen. Skär man ändå upp frambenen, speciellt på äldre djur, så skär man bara upp till armbågsleden. Framtassarnas tår ska nu precis som vid baktassarna klippas av i den främre tåleden. Även den femte tån högst upp på frambenen, sporren, klipps här av. Och så de fyra andra tårna. Vid huvudet skärs öronen loss nära skallen. Snittet läggs där öronbrosket går ihop till en klump. Och samma sak på det andra örat. Så ja. Man fortsätter nu ner mot ögonen. Vid ögonen ska snittet läggas så att ögonlocken finns kvar på skinnet. Var gärna lite ännu ut och skinnet fixeras vid skuldrorna med en spik ovanför och en nedanför på vardera sidor. Man gör det för att undvika att skinnet krymper och blir smalare vid bokpartiet. För att undvika surskador i tassar och öron strös lite salt där. Längst ner på skinnet fixeras och sträcks det lagomt. Svansen fixeras först med ett antal spikar i den övre delen. Sedan används två stickor eller pappersremsor för att hålla nere håren och underlätta torkningen. Bakbenen skjuter man upp mot kroppen, så här. De fixeras där med flera spikar. Man undviker på så sätt att skinnet sträcks och blir för glest på sidorna. På ett rätt torkat skinn som är rätt sträckt och symmetriskt rakt ser man inte bakbenen som då skyms av svansen. Torkningen sker bäst vid en temperatur av 15-18 grader. När ytan på skinnet känns torrt tas det loss från tanan och vänds. Torkningen tar från cirka 12 timmar upp till ett dygn. Små skinn torkar snabbare än större. Torkningen får inte ske för snabbt då de i sådana fall lätt blir styva och svåra.